vet du. Andra sidan. Kom igen. Du ska gå tillbaka längst bort. Jan har gått upp. Domar, du ska inte. Domar, vad är detta för något? Upp och in. Inlägg. Ja, inlägg. Ja. Josef, 20 är bakom dig. Får jag köra? Bakom han. Får jag köra, inlägg. Över, över och in. Ja. Over the top. Ja, bra. Men det var bra. Det var bra, killar. Bra, Moses. Nej, det är okej, det är okej. Ville, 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 det är okej. Ska jag stanna? Rulla den, rulla den. Brava den. Framför den. Bakom dig nu, bakom dig nu. Inlägg! Bakom dig, Ville. Bra. Bakom dig. Stanna där, Ville.
Ja, det var bra. Bra, Matte. Bra, kom igen. Bravo! Mycket bra, killar! Vi kör igen. Mycket bra spel, Gnisse! Elias, var beredd. Bra försök, Haydar. Amen. Fortsätt.